Mail från Tina Heselby som skriver: hej Cecilia Green, tack för att du varje kväll förgyller tv-kvällarna med din röst. Skulle du kunna använda den rösten för att meddela en speciell kille vid namn Living Star att han är världens bästa vän, men jag gillar honom och vill bjuda ut honom på en dejt. Tror du han nappar på det? Hoppas verkligen det. Ja, jag håller tummarna, Tina. Glöm inte att skriva tillbaka och berätta hur det gick.